Hej! Hej! Det är vi som är The Jetlag Family. Jag heter Emma. Jag heter Samuel. Vad heter du? Emil. Hur gammal är du? Tora. 2 år, ja, bra. Och jag och Samuel är 26 år och vi bor i Stockholm. Vi älskar att resa och den här våren skulle vi ha gjort den här galna resan runt hela jorden. Tyvärr blev det inte så vi tog en tripp till Gotland istället. Ja, med Samuels föräldrar och Samuels syster. Häng med så får ni se på vår första resefilm. Det vill ni inte missa. Pasta! Samma. Det är inte blått. Jo, det är ljusblått. Vi gjorde det! Vad gör du, Emil? Jag vattnar blomma. Vad bra! Det var ju perfekt. Det fanns ingen till blomma. Nej, det var bara en, men det var jättebra att du vattnade den. Den kanske vill ha lite mera. Den såg lite törstig ut. Åh, vad bra. Efter en lyckad bilfärd kom vi fram till huset vi hyrde i Nyhamn på norra Gotland. Vi spelade lite kubb och kraschade drönaren innan vi gick ner till havet för att bada. Hur gick det? Vattnet låg spegelblankt och såg superhärligt ut. Men det var rätt mycket alger så det blev ett snabbt dopp. På grund av algerna åkte vi dagen efter till Blå lagunen, ett gammalt kalkbrott på norra Gotland.
Inte så! Inte så! Oj, det simmar! Sim. Åh, vad långt du kan simma! Mamma simmar! Mamma simmar också. Dagen efter åkte vi mot östra Gotland där vi åt lunch på Kattamarsviks rökeri. Vad är det för något? Whisky? Vill du smaka? Håller jag lite kort? Ja, nu håller den. Nej, går. Gillar den? Den ser fin. Mamma tog väckan. Och en liten pizzapis. Tycker du om katter? Och jag tar simma. Kanske ska simma mellan bryggarna här. Ja, då. Vad tror ni om det? Kallt. Var det lite kallt? Ja. Det vänder snabbt här på Gotland. Här står vi under taket. Minsta taket jag någonsin har stått under. Varför ser du så ledsen ut? Jag skulle flyga drönare. Det blev inget. Det blev inget mer badväder. Däremot perfekt träningsväder för att gå ut på en löpartur istället. Vi hade läst om episka vyer och branta klippor mot havet i Kinnerstugans motionsspår. Och det levde de verkligen upp till. löprunda, det är att ta med en kamera, filma samtidigt som jag springer. Det är väldigt jobbigt. Man måste också spänna bålen för att orka hålla i kameran. Så, tips! Mitt tips är att ta med en kamera på löprundan. För då tänker du inte på att du springer, för att du måste filma hela tiden. Ja, 2 olika sätt att se på saker. Ja. Vad får vita slingan för betyg? Av 10. 5. 5! För allt gräs. Det ser ut som att jag har sprungit 2 mil och du 1 kilometer på ansiktet. Ja, Det är generna bara. bara gener.
Jag har alltid velat stå mitt i ett hav av blommor och när vi läste att det fanns massor av vallmoblommor på Gotland så var vi såklart tvungna att hitta det. Vi åkte förbi ett halvt överblommat vallmofält och titta vad fint det var. Ser du vad det är för gott? Lasagne. Ska jag se om den blir godkänd då? Så, varsågod. Var den god? Leva Kungsladders lasagne var supergod. Om ni åker hit så är det en stor rekommendation. Vad blev det för smak? Pistage och Snickers. Pistagen är så god. Ja. Och Emil äter hallonsorbet. Var den god, Emil? Då vet man att det är gott. Man säger Ja. Sista kvällen på Gotland levererar episk solnedgång. Jätteskönt. Det har varit superregnigt hela dagen så det här var verkligen behövligt. Emil missar ju tyvärr, han ligger ju och sover. Ja, men det är ganska skönt det också. Nu passar vi på att säga tack för att ni har tittat på vår första video. Det känns väldigt kul att ni är med oss. Så får vi se vart det blir nästa gång. Ingen vet. Peace! Hej då!